Så här kommer en liten videointroduktion till våran trehjuliga helcykel T2. Den har alltså tre hjul, det är en fatbike med tre hjul. Det är lite ovanligt i Sverige och vi tar hem just den här för att det finns inte så mycket annat att välja på. Det finns lite enklare trehjuliga elcyklar. Ofta med ganska små däck och de är 250 watt och det är inte så kul att köra på. Men om man vill köra på vintern och vill vara säker på att inte välta. För ni som har vält på vintern på cykeln vet att det räcker inte med dubbdäck. Har man otur så kan man välta ändå. Men på en trehjulig elcykel så kan man ta sig fram väldigt säkert utan att välta. Visst, man kan slira lite grann. Och visst, det är bättre med en fyrhjuling. Men den här tycker jag ändå är väldigt bekväm att köra, speciellt på vintern. Man kan ändå köra i ganska höga hastigheter och känna sig trygg. Det är 26 tum här fram och 24 tum här bak. Och det är feta däck. Och feta däck gör att det blir inbyggd dämpning. Både om du kör last och dig själv. Så att köra på gupp och snö och is är betydligt lättare med feta däck. Accelerera på is och snö och våta underlag så är det väldigt bra att ha feta däck. Och så kan man dessutom släppa ut lite av luften för att få ökad kontakt med marken. Och den här har belysning fram och bak. Se om den har somnat nu. Håller in uppåt tror jag det var. Ja, det syns inte så mycket i dagsljuset, men den har belysning fram och den har belysning bak. Och sen får man ju alltid sätta på en spotlight om man kör väldigt mycket i mörkret. Och när man sätter på lampan då blir den här displayen också upplyst, vilket inte syns lika tydligt nu. Ja, och den har ju gashandtag, vilket är väldigt bra att ha. Så man inte måste trampa. På vintern är det ganska skönt att trampa så man håller värmen lite mer. Men man måste inte trampa på den här, utan man får välja själv. Och det är jätteskönt att inte behöva trampa igång en stor och tung elcykel innan elassistansen går igång. Så liksom accelerera med gashandtag är himla skönt på den här. Och den här har ju visat i andra videos och bilder att det faktiskt går att lasta väldigt mycket på den här. Även om den inte är gigantisk, och nu har vi Sandstorm Cargo också. Och den har löstagbart 48 volt batteri. 48 volt 10,4 ampere timmar. Så det är ju runt 500 watt-timmar. Så det är mer än de flesta lösta vanliga elcyklar kommer med. För det brukar vara mellan 300 och 400. De riktigt dyra kommer med 500. Nu ska vi se om vi kan köra en liten bit också. Kanske ni får höra motorn också. Så, gas. Läge till femmans. Nu trampar jag och vi kör 30 och nu gasar jag och vi kör i runt 30 här också. Ja, ganska fin cykelväder idag. Mysig svängradio också. Au, jag körde igen vattenpöl. Ja, kan svänga på ungefär två meter som minst. Vad är det som rycker här? Gå upp, inga problem. Bara kör på. Nej, det försvann det. Om man kör snabbt i kurvorna får man luta lite också så blir det smidigast. Okay.
tvåan, då är det ungefär som en 250 watts elcykel. Då var det ungefär 25. Och sen kan man parkera den på ändan så här smidigt. Jag har satt två bumpar där nere så att den inte skrapar ramen heller. Då kan man ha den stående så här. Faktiskt väldigt smidigt. Den tar ändå lite yta, men kanske hälften så mycket plats.